God afton. Svenska barn och ungdomars medelvikt är idag 7 kilo högre än vad den var för 20 år sedan. Det är ett problem som vi bara börjat förstå vidden av. Övervikt bland barn påverkar deras hälsa och välbefinnande rent fysiskt, det visste vi. Men jag vill mena att det påverkar också psykiskt. Den överviktiga blir lätt en måltavla i det mobbande klimat som vi vet att en skolklass kan vara. Det är därför hög tid att ta detta bekymmer på allvar, i synnerhet som problemen bara blir allvarligare. Om 20-30 år kommer mycket små barn sannolikt att äta tårta till frukost nästan varje dag. Vi ser redan nu hur tårtätandet kryper ner i åldrarna. Min gudson till exempel, tjock som ett jävla as och bara 12 år gammal. Det beror på att han ätit tårta till frukost flera dagar i veckan. Ansvaret ligger givetvis hos föräldrarna, men också i viss mån hos konditorierna som i min mening överproducerar tårta. Tårta ska man äta vid festivitas som födelsedagar, namnsdagar etc. Det får aldrig gå slentrian i tårtkonsumtionen. Tårta är gott, det är jag den första att skriva under på. Sockerkaksbotten, grädde på det, skivade bananer och chokladpudding, där har du en riktigt fin sommartårta. Nygräddade pannkakor, lager av glass och hjortronsylt och lite nyvispad grädde. Det är en härlig pannkakstårta det. Själv åt jag aldrig tårta som barn. Pappa sa att tårtor var stjärtens sätt att säga adjö. En gång köpte jag ingredienser till en riktigt fin tårta. Pappa kom på mig och drämde till mig med sin stora handflata rakt över örat. Han hade en stor klackring på fingret som träffade stigbygeln på ett så oturligt sätt att jag än idag lider av tinnitus. Denna vidriga sjukdom. Över 150 000 svenskar har tinnitus. En sjukdom som kostar det svenska samhället 107 miljarder kronor varje år. Skulle inte de pengarna kunna användas lite bättre? God afton.